Men hej på du och välkommen till objektorienteringens trevliga värld. Jag tänkte göra ett litet exempel på objektorientering och för det här exemplet så ska jag göra ett exempel med en bil. Min bil ska ha två stycken egenskaper och kunna göra två stycken saker. De två egenskaperna som min bil har är märke och och årtal och de två sakerna som bilen ska kunna göra. Det vill säga de två funktioner som bilen ska kunna ha är att starta sig och att berätta hur gammal jag som bilen är. Vi tar och tänker oss att jag vill ha en main-funktion där jag ska kunna skapa ett car Objekt. Jag tänker mig, att, eh, att, det, jag tänker mig att, att det inte finns några L i <laughs> objekt. Så jag tänker mig att jag ska kunna skapa mig ett car-objekt ungefär på det sättet. Att jag ska kunna säga car, ja, nu blir det ju fruktansvärt felskrivet här, men car, my car, är lika med new, Car. Och när jag skapar en bil ska jag kunna berätta hur, vad det är för märke och hur gammal den är. Till exempel Volvo och Andra argumentet blir 2018. Ungefär så där vill jag kunna skapa mig en bil. Så hur gör vi då det? Ja, jag använder ju en klass som heter bil och, eller car. Den här klassen tar vi väl och skriver. Vi gör det som vanligt. Vi skriver class car. Den här klassen ska kunna nås ifrån andra ställen än bara inom själva klassen. och Av den anledningen så behöver den då vara publik. En publik klass kan man nå utanför den egna klassen. Här till exempel har vi en klass som heter Program som vill använda sig utav en car. Om det ska funka så måste car vara en publik klass så att den kan nås utanför den. Det är två stycken saker som jag ville att min bil skulle ha, två stycken egenskaper. Det var en String som heter Brand. Och det var en Integer som heter Year. De två sakerna vill jag att bilen skulle ha. När man använder objektorientering så finns det ett smidigt sätt att kunna säga att man ska kunna hämta till exempel brand på bilen och man ska kunna byta brand, alltså sätta brand. Eh, acceptera, mer eller mindre, att man skriver på det där sättet. Inom hakparenteser så säger vi get semikolon set. I en del andra språk är du som programmerare tvungen att skriva get-funktionen själv och ha en funktion som heter typ get-brand där du hämtar ut vilket märke bilen har eller sett brand och berättar vilket brand en bil ska få. Det behöver vi inte göra i C-Shop. Den är otroligt smidig på det där sättet. Den har helt enkelt hjälpt mig med det där. Jag vill ju att brand och year ska vara åtkomliga utanför bara klassen car. Så av den anledningen säger jag att de här två variablerna ska vara Public. Som default så blir en variabel eh, private och en eh, privat variabel kan man ha om man bara vill att funktioner inom klassen ska kunna komma åt den. Om du vill att andra klasser ska kunna komma åt en variabel då säger du att variabeln ska vara public. Public och private är de sätt som vi har att styra åtkomst till ett objekt skulle man kunna säga. Så. Det var de två sakerna som de två egenskaperna bilen hade. Utöver det så behöver vi en konstruktor. Konstruktorn är en funktion som har samma namn som klassen. Och konstruktorn är den funktion som körs när programmet startar. Så när jag startar igång programmet, vi kan se här också att jag skapar mig en ny car med de här två argumenten, Volvo och 2018. Så konstruktorn, det vill säga den som körs när ett nytt objekt av den här typen skapas, behöver två stycken indata. En brand och en year. Så vi tar väl och gör det. I min konstruktor så vill jag att det ska finnas en string som heter brand. Man brukar för övrigt ofta skriva det här med små bokstäver när man använder sig i konstruktorn så vi kan väl göra det. Sådär, de två datamedlemmarna som vi tar in i min konstruktor är Brand och Year vilket stämmer väldigt bra överens med hur vi skapar en bil. Brand och Year. Så vi behöver berätta att eh, det här objektet som vi nu skapar. Vi skapar ju ett nytt objekt, en ny car. Det här objektet ska få de här datamedlemmarna i den här nya klassen. Så det vi säger är att eh, objektet ska få helt reda på vilken brand det är rakt över. Och eh, samma sak gäller för årtalet. Observera nu små och stora bokstäver här. Brand med litet b är den variabel när vi skapar och brand med stort b är den variabeln som objektet har, det vill säga klassen som gör eh, skapat vårt brand utifrån så att säga. Så där har vi två egenskaper och en konstruktor på den där. Och eh, nu ska vi ta och berätta helt enkelt om två funktioner vi ska ha. Så kan vi skriva en liten kommentar. Det där är vår konstruktor. Det är den som körs automatiskt när vi skapar oss en ny bil. Det här var våra egenskaper. Jag tar och skriver det också. Så det är våra egenskaper, det här är konstruktorn. Nu kommer vi till våra två funktioner. De två funktionerna som bilen ska kunna göra är starta och den ska kunna berätta hur gammal den är. När bilen ska starta så vill jag ha en funktion som bara skriver ut att bilen startar. Funktionen ska kunna nås utifrån, det vill säga det ska vara en public funktion. Den ska inte returnera något speciellt, det vill säga datatypen, start, eller datatypen Void blir bra på det där. Void betyder ju ingen data överhuvudtaget. Och när du startar bilen så vill du helt enkelt att du ska skriva ut en liten text. Console.WriteLine och vad ska vi då skriva ut för någonting? Vi kan väl se, säga till exempel att. Eh, till exempel, var har vi Där. Brand, alltså Volvo till exempel. Från och hur gammal min Volvo är. Den är ju year gammal. Eh, startar helt enkelt. Så. Så när jag säger åt min bil att starta sig så kommer utskriften att ske. Eh, det står Volvo från 2018 startar. Strålande, det där var en funktion, en sak som den kan göra. Jag vill även kunna fråga bilen hur gammal den är. Så jag gör mig en ny public-funktion. Get car age får den där heta. Get car get car age så fråga helt enkelt hur gammal är bilen. Så get car age den ska inte returnera något, det vill säga den returnerar en datatyp Void. Och nu ska vi då räkna ut utifrån hur, vi vet hur gammal bilen är alltså, inte hur gammal den är men vi vet tillverkningsåret för bilen. Så för att räkna ut hur många år bilen är så borde jag ta året som är just nu minus tillverkningsåret. Så hur får jag reda på året just nu? Eh, till exempel genom att säga Current Year. Alltså vilket år är det just nu? Det finns ju massvis med inbyggd funktionalitet i, eh, i c så Varför inte fråga datetime objektet om saker som är just nu och närmare bestämt vilket år är det just nu? På det sättet så får jag reda på vilket år det är just nu och jag returnerar ifrån den här funktionen Current Year minus tillverkningsåret på bilen. Nu ser jag att den här blir röd. Anledningen är att Current Year är en Integer och då ska ju funktionen returnera just en Integer också. Så på det sättet så kan vi ha en funktion som ser till att starta bilen och en annan funktion som ser till att berätta hur många år bilen är. Så där har vi två stycken funktioner. Så min klass har två stycken egenskaper. Det där är mina egenskaper. Och den kan göra två saker. Och där har vi dem. Den kan starta sig. Och den kan berätta hur gammal den är. Dessutom så har vi en konstruktor som körs automatiskt när jag skapar en instans av den här klassen. Ska vi ta och hoppa ner i programmet och använda det här. Vi skapar oss ett karobjekt. Och nu vill vi använda våra funktioner. Så. Vi ber, vi ber bilen att starta sig helt enkelt genom att eh, säga, ja, vad borde vi säga? My car. Jag skriver my car, punkt. Och då får jag då upp olika saker som min car kan göra. Jag vill till exempel starta bilen. Så Mycar.start, se till att starta bilen. Och sen vill jag fråga bilen och skriva ut hur gammal bilen är. Vi kan väl ta en console.writeline och eh, säga helt enkelt att... Eh, där har vi den. Bilen. Är, och nu ska vi då fråga bilen hur gammal den är. Eh, det gör vi som så att vi säger my car. Punkt Och funktionen som vi vill använda oss av, get car age. Så gammal är bilen helt enkelt. Eh, år gammal. Sådär. Ett semikolon på startfunktionen kanske. Så där, vi skapar oss en ny bil. Och hur vi gör det det ser vi här uppe. Vi har ett brand, vi har ett year och där har vi då konstruktorn. Det är den konstruktorn som liksom anropas när vi skapar vår nya bil så helt sonika. Så när vi säger car, my car är lika med new car. Då skapar vi en bil och då är det den här funktionen där uppe som körs helt enkelt. Och därefter så ber vi bilen att starta sig. Och då är det startfunktionen som körs. Och sen så berättar vi, eller rätt sagt vi frågar hur gammal bilen är. Vi frågar objektet bil. My car helt enkelt. Hur gammal är du? Och den anropar funktionen som finns i objektet och svarar med det. Dags att prova. Run without debugging eller snabbknappen på PC i alla fall, Ctrl-F5. Och vi får upp ett svar här nere. Volvo från 2018 startar, det var startfunktionen som såg till att skicka ut det där. Och sedan så säger den bilen är sex år gammal. Vi räknade ju ut här hur gammal bilen var och den är tydligen sex år gammal. Så på det sättet så kan vi då skapa oss en liten klass med lite egenskaper och lite funktionalitet och använda det där i Main-funktionen. Tack!